Hallå, varför säger du hej? Nej, det var jättedumt. Huvud, axla, knä och tå. Var inte det du skulle göra? Nej. Hallå allihopa! Idag är vi här med ännu en USA-godis. Tack vare den här, vad ska man säga, att du är godisberoende. Ja. Ja, men det gör inget. Godis är gott. Ja, du verkar tycka om mig ändå. Ja. Och så vi kör en volume 2 på den här. Ja, jag vet fan vad det skulle vara liksom volume, det är hashtag där ju. Ja. Men ni fattar vad jag menar. Det vi har här, det är då energidricka. Jag hade en rosa eller lila sist. Och det här är Warheads Chewy Cubes. Massa Frazzles. Sura. Ja, fruktsmaker. Och sen några som poppar. Och sen har vi dingdongs. Dingdong, dingdong. Sådär, då har hon avverkat sin lilla höna. Eller ja, oh, vi båda ska testa. Men här har vi Sour Patch för barn. Så, ja, det blir det säkert. Det är barn man äter. Sour then sweet. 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 Sen har vi fast jujubes. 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 Det är fat free candy tydligen. Det är bara för er som vill gå ner i vikt. Fast ändå är det godis. Sen har vi, detta är ju milk dudes. Nej. Duds. Duds. Jag vet inte hur man säger. Det är duds, men vi säger dudes. Detta är typ som med våra vanliga såna här, nej vad heter det, är det inte pinnar? Eller såna här sticks? Nej, vi får se vad det är, men det är såna i alla fall. Sen har vi Mike and Ike Sour Licious Apple någonting. Vi får se om det jag hoppas det ser ut i alla fall. Sen har vi självklart en Toxic Waste Nuclear Sludge. Ja, det är bar. Vi har haft en blå innan. Ja, det är sån här, som banan, vad heter det? Om du fattar vad jag menar. Ja, banankola. Just det! Ja, en dricka med! Ser ni någon skillnad? Jag tycker det var skitkul. Ja, men det är en faker. Eller fucker. Beroende på hur man vill säga. Den här ska nog fan bli god. Det är raspberry. Ja. Jag ser det. Koffeinfritt. Nej. Brunt. Nej, jag vill att de är det. Så vad börjar vi med? Så vi ska börja med Razzles. Sura. Ja. Var de inte större? Om ni ser så är de fan inte stora. Jag tror också en blandad. Alltså. Man var ju sura i alla fall. Nej, inte så. Vi har inte ätit, alltså du vet när ni äter någonting surt. Då känner man ju här bara typ dra ihop sig. Så var det. Det är också för att jag typ inte ätit någonting på flera timmar. Men den var inte stark. Och det var fan inget tugg med henne. Nej, men vad säger jag, sur såklart. Den var god. Fast den var jättesur. Nej. Jag ger den, vad kör vi, 1-5? Okej, jag ger den 2. För att det inte var tuggummi. Det är tuggummi. Vad ger du den? En 4. Alltså vi har ju den med, men det är exakt samma som vi åt precis. Det är inte exakt samma, men det är nästan samma. Den är identisk, bara att det är lite annan smak i den. Så jag tror vi hoppar över den sen, för det är... Vi åker precis här. Så vi tar den här istället. Det är också samma, fast den här poppar. Och den har 2 smaker i en. Okej, okay. Det var inte du som var... Nej. Så jag fick en sån här som var liksom delad. Ja, det är 2 smaker. Gött. Det här var god. Nu, vad fan det är för något. Det är strawberry banana. Och den smäller fart i munnen som de säger de ska göra. Nej, det är mer att det är som skum. För det skulle stått fizzy istället. Nej, det står ju
Fissels. Fan vad dumma med. Ja men it pops in your mouth. Ja det gjorde den inte. Nej det gör den inte. Vill du ha? Ta då. Ja men den här var helt okej. Fast det var lite tråkigt att de inte smällde jävla. Milk dudes. Sealed dude. Kjellbang dude. Kom igen Ebbe, kom igen. Jag tror att det kommer vara typ som gräddkola. Här har vi kolan. Det ser ut som en... Vad ska man säga? Kolan? Nej men vad heter det? Gräddkola? Ja jag tror det är som svensk gräddkola. Det ser ut som en svensk gräddkola på steroid. Fast platt. De var goda! Mm. Påminner mer om Dumle typ. Vänta. Luftsmaken är viktig. De var goda när du fick den i munnen men inte lika gott efter att du har tuggat på den lite. 4 från mig, 3 från Evelina. Alltså... Det var helt okej. Alltså när man tog den så här fick den... Ja. Det är ju asligt bra konsistens. Skitgod. Men så fort jag tuggade igen den så blev den fan god. Det är inte lika. Nej. Okej, då väljer jag att vi båda tar och dricka. Så kör vi. Oh. Mm, det luktar gott. Den här med. Den luktar exakt som godis, för det luktar godis. Nja, min luktar godis. Mm, tycker. Nej. Den här smakar som ungefär vilken energidrycka som helst. Det var inte energidrycka. Jag sa det smakar som vilken energidrycka som helst. Ja, både. Jag tyckte den var god. Jag tyckte inte den här var lika god som den första jag drack. Den lila slash rosa, jag kommer inte ens ihåg vilken färg det var. Den var lätt en gås jag druckit på. Alltså evigheter. Ja, den här var faktiskt helt okej. Den var lite svag i smaken. Ja, det var. Som för svag mandat och saft typ. Men jag kan ju bara stänga min, det kan inte du. Fuck off! Ja, i alla fall. Min fucker får... Ja, vad fan ska vi ge det? Alltså den är jättegod. Men den får en 3 på grund av att smaken inte var... jätteframhävande. Men den kan få så här VG plus för flaskan. Min får en 3 i alla fall. Den var inte så god som jag trodde den skulle vara. Och hennes dricka var Boost Juice. Mm. Ja. Nu är min tur. Ja men. Då vill jag ha de här. Ding dong, ding dong. Fan vad fula de var. Ja det såg inte, god ut. Nej. Okej, den ser ju inte särskilt... jättegod ut att äta, men ja, visst. Så. Vad är det? Den smakar fan exakt som tunkis. Nej, den var god. Riktigt. Den är exakt som Twinkies. Nej, jag tycker den här var god. Jag skulle säga att den ser för jävligt äcklig ut. Den var god. Men den var jävligt god. Riktigt god. Jag är väldigt, vad ska man säga, glad över hur god den var. Mm. För den så fan vid nu. Ser ut som att man tänkte ni sp***. En äggskin. Jag kommer ge den här en 5. Eller, nej jag ska snåla med 5. 4 ger jag faktiskt den. För den så vidrig ut som bara fan. Jag ger den 4,5. Men den var jävligt god faktiskt. Jag tänker faktiskt ta de här jävla jujubis. Nu käkar vi... Jujubis. Precis. Ja, de såg goda ut. Så här ser de ut. De var inte stora alltså. Så, hon har en grön. Jag har alla förutom en då. Ja, lila. Nu har jag alla. Och så, skål! Eller något. Nej. Jag får jättehårda. Ja, men gud dem för mig, jag gillar hårt. De fastnar bara i tänderna. Alltså jag vet inte om läppar jag har så många, men det smakar typ medicin. Ja, min var god. Men... Ja, de fastnar i tänderna. Hej fan! Det går inte att äta den. Nej. De var jättegoda. Det lät som att min tand lossnade. De var en 1. Ja, 1 av mig med. Alltså, smakar diskmedel eller tvättmedel? Smaken var helt okej om man tar en och inte alla på en och samma gång. Men... Förstår du vad du menar? Nej, det förstår inte det va? Nej, en 1. De var alldeles för hårda och fastnade bara i tänderna. Det gick inte så tugga dem. Nej, bort med dem. Jag vill ha de här. Warheads Chewy Cubes.
Och de är jättegott. Jag sa det. Ja, de är inte stora som ni ser. Nej, ja, ni ser. Det är en liten kub helt enkelt. Mildly ja. Sour. Jag fick orange. Jag tror att jag har vattenmelon. Mm. Jag kan säga, min smak är verkligen som Clementine. Alltså på pricken. Nej, det där är inte vattenmelonen. Den smakar jättekonstigt. Ja, jag får smaka den. Och... Men jag älskar att de var mjuka. Nej, det går inte jag. Jo. De är för lite hårda. Den får faktiskt en femma faktiskt. Vad fan? Kan inte jag få säga först att de inte tror att jag härmar dig? Jag tänker ge den här en femma. För att de var så här mjuka och goda och inte så där hårda som alla andra jävla warheads. Nej, de får faktiskt en femma utav mig med. För att de hade lyckats med smakerna. Mm-hmm. Nu käkar vi barn. Oh shit. Det här är fan inte barn. Men det ser ut som en björn här. Får du den? Alltså de är jättesmå. Nu kör vi. Och de är inte stora. Jag tar gul, du tar röd. Kör vi. Nej fy. Bara rödäcklig. Ja, röd var inte god. Nej. Smaka den då. Smaka den gula. Mm, den var jättegod. Ja, den var god. Orange då. Den var också jävligt god. Mm. Vad gör du? Jaha, blå. Har vi blå med? Okej. Okay. Mm, man har inte ätit klart. Okej, okay, men jag kör. Kör ingen smak. Naturligt. Okej. Okay. Jo, nu. Nej, det står inte vad det är för något. Men det är gott i alla fall. Vad ger du för betyg? På... Ah, shit. Vad ja. Var älskling? På dem. Mm, en fyra. Nu får en 3,5. För om inte skrev vad det var för smaken. De får en... Vad sa jag? 4 för mig. Ja. För att de är så mjuka och goda. Mm. Jag gillar det. Mike and Ike Sourlicious Green Apple. Kan vara gott, kan vara äckligt. Jag älskar dock gröna godisar. Det är ju såhär, vissa gillar såhär blåa godisar och vissa gillar gröna, jag älskar gröna godisar. Vad fan är det här? Det ser ut som typ medicinpiller. Eller ögonpåpa. Ja, faktiskt. Mm, de är asgoda. Okej, vi kan säga såhär. Om ni någon gång har smakat sours. Äpple då alltså. Ja. Så är det bokstavligt talat exakt samma smak. Men de är inte sura, så de får en... Jo. Nej. Typ precis när man bet i dem. Får en trea. Stadig trea. Ja, en trea. Och nu har vi kommit fram till... Den näst sista. Toxic Waste. Den är också grön. Mm. Klart. Mm. Ja, jo, den var god. Den var också lite sur. Sen, efter bara du vet lite. En trea. Det är en hård och stadig fyra. Den smakar inte så mycket äpple. Jag gjorde den verkligen inte. Nej. Nu har vi kommit till... Det är popcorn, five fruits. Så antagligen att det är 5 olika fruktsmaker. Ja, det vet jag. Alltså det är popcorn med smak. Typ karamelliserade popcorn. De luktar gott. Ja. Det luktar popcorn. Ja, det. Okej, okay, vi börjar med en gula. Mm, det ser ut som den har typ fått ett barn. Ja, faktiskt. Okej. Okay. Ja, men jag har duttat den 20 gånger nu. Nej. Den var inte god. Nej. Den var inte god. Den var det. Minus! Abort! Jag vet inte vad. Nej, helvete vad det är för något. Fy fan vad äckligt. Ja, tar vi en röd. Vänta. Lila rosa ska jag säga till den här. Jag ser röd. Nej, fy. Ja, fan vad äcklig den var. Ja, din gröna kommer inte vara god. Det har jag redan förstått. Kör vi. Alltså den enda som var hyfsad ätbar var den blåa. Och den stämmer god. Alltså det är karamell. Karameller i popcorn. Man kunde lika bara skicka vanliga popcorn. Det är fan vad god. De blev goda när jag köket efter jag sitter. Nej, det var det. De får en 1 av mig alltså. Den första fick 0 och bort ända ner till helvetet alltså. Fan vad äckligt. Nej! Vad
Jag fick verkligen någon som var asäcklig. Första får definitivt en nolla och sen resterar den etta. Alltså, det var verkligen inte gott. Men jag kan säga vad som är gott. Ding dongs. Hello darkness my old friend. De är goda. Så köp dem. Sådär alla underbara vänner. Och ovänner. Ja, och ovänner. Det gör inte mig någonting. Men ni är ändå här och kollar. Det värmer mitt hjärta. Och hennes. Gamla hjärta. Och hennes. Men oavsett. Här har ni det här bombnedslaget utav godis. Så för att sammanfatta allt det här. Det är att de är skitgoda. Och de här alltså. Och de här. Chewy cubes. Nej alltså, allting var jättegott. Förutom den här jävla popcornen. Oj, ursäkta mig. För de smakade fan skit bokstavligt talat. Men det här var lätt mina favoriter. Jag älskar att de var så mjuka typ. Ja, det var det typ bara. Så är det din etta? Det är fan min etta sen är de. Okej. Det här är min etta. Ja, för den här gången. Ja, som hon sa, det var allt. Den här gången. Vi lämnar en länk i beskrivningen var ni kan köpa detta. Och det här är inte sponsrat, så ni vet. Jag har köpt detta för egna pengar. Jag. Hon har köpt det här för egna pengar. Så alltid, ha en skitbra dag. Glöm inte bort att gilla och dela klippet. Och så prenumerera. Och så, peace out.